Är det han? Är det Marco? När Snea firat midsommar så fick han halsen avskur. Vem är han egentligen? En liten, liten bandit. Tjuv. Knark i liten skala. Dagdrivare. Och han visste något om det här fallet? Nej, det vet du fan. Han är på att dribbla med vapen också. Även det i liten skala. Sist han sa till mig var att han visste någonting om Hussein Hussein. Och något om horor. Och så var det något annat han ville berätta också. Men han hade inte. Varför inte det då? Jag hade inte tid. Men för helvete. Här får du en jävligt bra kontakt med mig och så sjabblar du till det. Han var jävligt viktig för mig, vet du det? Det var inte jag som dödade honom. Du var den sista som snackade med honom på telefonen. Erik, kom igen. Jag sände honom i 5 jävla år. Kom nu!